Scrive Kohner för 2 linjer som har k är lika med 0. Så vi har fortfarande y är lika med kx är därmed m. Och i a, k är 0, så har vi y är lika med 0 multiplicerat med x är därmed m. Så har vi y är lika med m. Och då spelar ingen roll vad m är. M är konstant, säger jag. Det går bra också, y är lika med 0. Det gör ingenting. Y är lika med negativ 2 eller y är lika med 5. Det spelar ingen roll, är m. Okay? B. Har m är lika med 0 så har vi y är lika med, vi har ju kx. Och därmed m är 0. Alltså m är 0 där uppe som vi har. Så har vi y är lika med kx där. K är konstant. Alltså lutningen, det finns lutningen. Så har vi. Det spelar ingen roll vad det är K. Okej? Det spelar ingen roll. Det går bra också fortfarande att K är lika med 0. Det går bra också. Negativ, det går bra också. Positiv, det går bra. Okej, så har vi C. Är stigande, så har vi y är lika med kx och därmed m. Det betyder att k måste vara större än 0. Annars är det inte stigande. Stigande. Så jag ska ge ett exempel nu. För a, exempel för a. Y är lika med 5. Eller y är lika med negativ 3. Som sagt också y är lika med 0. Det går bra också. För b, exempel här nu då. Då har vi y är lika med 2x. Y är lika med negativ 5x till exempel. Det är för b. För c, vi har bara y är lika med 2x minus 5 till exempel. Kan vi använda. Det spelar ingen roll för m. Så länge k är positiv. Om det är negativ, då är det inte stigande ännu mer. Okej? Okay? Så har vi y är lika med x plus 3 till exempel. Så. Det är jättemånga exempel som jag har. Det är oändligt många lösningar i den.